Don't think Diora and what's in my school bag. Jag har min väska här. Jag ska bara ta en sak. Jag tänkte göra det eftersom att jag har gjort det och jag tänkte göra det nu. Och vänta. Alltså den här väskan, den är inte ny. Den är jättegammal. Så alltså den är så beige och sen så blå. Sen så är det snobben på den. Och ja, den har ett fack här bak och ett stort fack här. Och en större fack här uppe. Och den har gått sönder. Men nu tänkte jag visa först ett fack här bak. Och där har jag mina halstabletter. Honungshalstabletter. Eftersom att så här, jag var ju utomlands i Turkiet. Ja. Här var jag. Turkisk apart. Där var jag. I 2 veckor. Jag var ledig från skolan i 2 veckor. Så tar jag fram den här. Och där har jag min hårborste. Ja. Alltså jag är inte riktigt klar. Jag börjar på måndagen. Första skoldagen. Och jag åker typ 7:15. Jag skriver upp. Sen så min skol. Min pensfodral. Har jag. Också. Innan vi ska. Det är från Penny Girl. Penny Girl. Alltså det är ett märke. Där. Och det är Penny Girl och så ser den ut och den är blå och brun och ljusbrun och så har den så här mönster och den är en brun dragkedja. Så har jag massa pennor, överstrykningspennor och bleachpennor och så färgpennor och värsta. Sen så har jag ett lipgloss. I fall sån här. Det är inte mycket kvar. Men det är som att det är lite länge sedan jag hade detta på. Så. Alltså, den är väldigt fin och ha på. Sen så när det är så jättesoligt så brukar jag ta en alltså inte trepp. Jo. Det är sån här lippon with SPF 25. Alltså det är solskyddsfaktor för alltså den här lippon. Solskydds
X-faktor. Den är jättebra och ja, jag kan missa på. Det finns knappt lite grann där. Och den är jättebra. Så att jag inte blir jätterörd. Jag brukar ta den på näsan, lite kinderna. Ska jag göra det så att det är så lite ut. Jag har ingen smink på mig heller. Och det luktar kokos. Det är så här. Vi har bränt mig där. Jag var ute i kriget. Så här pannan. Alltså den är jättebra. Och den köpte jag innan vi åkte. Och ja. Funkar väldigt bra. Och ja. Den funkar. Den är väldigt väldigt så alltså man blir ju såhär gigande. Men inte mycket för den åker in i huren. Sen så har jag inte så mycket kvar. Sen så köpte jag en bok. Den här kalendersbok eller vad det heter. Ja, den köpte jag. Man kan byta framsida jättelätt. Och den här gjorde jag. Alltså den har jag gjort själv. Den här. Då står det I love. Nej. Nej, love you forever. Alltså själva hästen. Alltså jag älskar hästar. Så. Ja. Så ska man ju byta baksidan också. Men det vill jag inte. Vad finns under där? Framsidan bytte jag. Det var jättefint och där, olika färger. Och jag här lite grann. Alltså var jag bor och mitt hemnummer, mitt mobilnummer och e-post. Det gjorde jag. Sen så skrev jag så vad jag gör och viktiga saker. Ja. Här kom jag hem från Turkiet för 2 dagar sedan. Nej. Jo, 2 dagar sedan kom jag hem. Där står det. Kom hem från Turkiet och min pappa fyllde år. 3 september. Och sen skolan börjar på 9 september. För mig och första dagen i 7:an faktiskt. Men sen så 17 september så ska jag bort. Jag kommer ta ledigt från skolan och ja, jag kommer vara ledig 2 dagar. Jag har ingen aning, men jag kan berätta varför. Det är därför att jag har ju problem med en fot och alltså jag har ett tumör i den. Alltså det är inte roligt att ha det faktiskt, men ja, det 17 ska jag operera. Så det är ni alla där ute som kollar på mig. Ja, jag är inte så glad för att jag ska i Umeå och operera. Kommer jag åka jättetid på morgonen. För att
Ja, 8:20 ska jag vara där. Och alltså 8:20 ska jag dit. Alltså då ska jag vara där. Och så är det typ en hel dag för att åka. Gör det. Men så jag kommer kanske sova över där. Plus jag är sjuk. Alltså inte direkt sjuk. Men jag har varit det. Det var ett märke som jag hann. Och sen så, jo, min lillebror, alltså Kenya, han fyller ju år i oktober, det gör jag med. Men han fyller den 14 oktober, fyller han på morgonen, blir han 10 år. Och ja, och jag fyller här på klockan 1. Fyller jag år. Det är 14 år. Precis klockan 1. Ja. och då ska jag vara på ridläger. Igen. ska jag vara på höstlovsridläger i Aspås igen. Som jag var förut. Fyra dagar. Ja. Min katt har en halsa. Han är inte kvar. Han är påkörd. Synd nog, men ja. Sen så fyllde mina bröder också år. Fast det fick jag inte veta, men ja, det var det i den här. Jag tänkte bara visa mig och min lillebror fyller år. Nej, jag ska vara borta och skola och sådär. Men jag hoppas att det blir bra för mig på 17 september. Ja. Ja, vi får väl se hur det går för mig. Och det där var allt jag hade i min skolväska. I fall. Jag är inte riktigt klar. Jag har inte allting. Alltså jag har inte allting klart. Men alltså jag ska ha tygummin. Mina hörlurar. Alltså mitt. Ja. Mobil. Sen så åker jag så här till till en hästgård och är där en dag och så ska jag ta med min, vad heter hästväska. Alltså ryktväska. Då ska jag ta med min ryktväska och ta med den. Och då ska jag använda det på min häst där borta. För första gången. Och det är blått. Allting är blått. Ja, jag gillar blått.
väldigt mycket. Den är blå och brun. Så det är en där. Och själva hästen har ju också så här lite blått och brun. Ja. Jo, jag målar mina naglar också. Vitt. Naglar. Mina naglar har gått av så. Liksom. Ja, men jag ska gå nu eftersom att min pappa kommer snart hem. Han har hämtat någonting med bilen. Jag har ingen aning vad det är. Men ja, hejdå!